Startbilen den har släppt iväg fältet, den byter banan, provar 5 solörsteg, 6 Technodin. 6 Technodin innanför den, 5 solörsteg. In mot svängen, 5 solörsteg, 6 Technodin på utsidan. Fortsatt körning, 5 solörsteg, tar emot utvändige 6 Technodin. Mycket långt ner till övriga, galopp för 2 Teddy Guttenstön. Med som tredje 1 Hulte Magnus. Våldsam fight. Undrar var 500-ringen blir. Sida vid sida är de här. Upp till 500 meters passeringen. Gott folk, 500 meter. 1.13. 1.13. Sug på den. 1500 meter återstår. Då har 6 Technodin tagit över på som andra 5 solörsteg. Sedan är det 50-talet meter ner till övriga konkurrenter. Där finns som tredje 1 Hulte Magnus. Sedan som fjärde 9 Odin Tabak. Men det är 2 ekipage. Mycket långt före de övriga. Alldeles strax kommer vi upp till passeringen för 1000 meter. 6 Technodin före 5 solörsteg. Duon 30-talet meter före de övriga. Vi kommer upp till passeringen för 1000 meter. Fortsatt bra tempo på det hela. Vi har kilometern på 17,4. Kilometern återstår. Vi svänger ut på slutrundan. Slänger vi blicken en bit ner. Ser vi som 5:e, 10 Odd Herakles. Därefter på innerspår 8 Kleppes Lauren. På dennes utsida 7 Åserud Vilja. Allra längst bak i fältet, där har vi 3 Technojerken. 6 Technodin före 5 solörsteg, en bit ner till 1 Hulte Magnus. Längd ner i andra spår du och 9 Odin Tabak, 10 Odd Herakles. De är ute på långsidan, drygt 600 meter till mål. 6 Technodin har en liten lucka till 5 solörsteg. Fram som tredje 9 Odin Tabak. De är i slängen, mindre än 500 meter till mål för ledande 6 Technodin som håller några längder till 5 solörsteg, lucka till övriga konkurrenter. Där finns på innerspår 8 Kleppes Lauren, på dennes utsida 9 Odin Tabak. Ledande 6 Technodin med mindre än 300 igen till mål. Tapper värre där fram i ledningen. 5 solörsteg. Även han tapper 2 i nuläget. Klar ledning dock vid upploppets början för norske fenomenet 6 Technodin. Tillsammans med Øystein Tjomsland har han krossat konkurrenterna här. Går mot seger i unionskampen. Gör 6 Technodin. Ja, mäktigt värre var det loppet. 13-0 första halvvarvet. Ja, jag kan inte minnas att det har gått fortare i ett kampslopp första 500 i alla fall. Jag törs inte svära på det, men det måste vara den snabbaste öppningen. Och sen blir det oerhört intressant att veta tiden. Världsrekordet ligger på 20,1 och det har Jelsefax. Frågan är om vi fick ett världsrekord eller inte. Det beror på hur snabbt det gick sista biten där. Vi får svaret strax. Kommit upp på tavlan. Den kan korrigeras någon tiondel, men den står det 1.19,0. Och det är världsrekord utan dess like över distansen. Men vi ska först få det definitiva resultatet ifrån våran speaker Ola.